Tjo, det är din fucking broder Zacke här. Jag heter Oskar Zackersson och jag gör tummen upp för att idag har jag nått 5000 prenumeranter på YouTube. Jag försöker vara lite snygg när jag drar mig i håret och pekar vart vi är på väg. Och vart är vi på väg? Vi är på väg till 10000 prenumeranter nu. 5000 ligger bakom oss och vi vill ha 5000 nya. Så idag har jag gjort en 5000 specialvideo ihop med brödernas. Så kom in så ska vi laga hamburgare. Tjo! Är det dags, va? Abbo, vi ska göra hamburgare på brödernas idag. Snacka med min fulla Vincent. Tjo! Ska snigga in. Ajajaj. Vi har alltså kommit till brödernas på Skanstull. Big shout out, jag lägger en tagg där nere. Brödernas Skanstull och det är chefen här, Vincent. Som har sett till att detta kan gå i hamn. Och detta är en 5000 special video så jag ska få göra min egna hamburgare. Det kommer bli nice alltså. Är ni familjen idag? Yay! Det är dags! Alla som skrattade åt mig när jag var liten när jag sa att jag ville bli kock. Ni kan slänga er i väggen nu, för nu uppfylls min dröm. Jag ska göra min egen hamburgare. Zacke Special Burger. Den kommer bli succé alltså. Skulle inte du stå i köket? Ja, jag ska snart in i köket, man måste jobba lite först. Ingenting kommer gratis i livet, okej? Okay? Så jobba och sen så får ni njuta efter det. Quote by Zacke. Så jobba och sen så får ni njuta efter det. Sen pressar man lime på salladsbladet. Sen barbecue på. Det kommer bli bra. Det låter fan avskrivet. Woo! Chefen har godkänt den. Nu är det dags att se om köket godkänner den. Lime är slut. Är det sant? Citron då? Ja, citron har vi. Okej, okay, nice. Så ni citron och lime på en fucking hamburgare? Abbo, det där är min stil. Jag gillar citrus, men nu ska jag först dricka en kall bash innan vi går in i köket. Okej, det är dags för att gå in i köket, men innan det behöver man alltid lite uppvärmning. Nu åker vi. Maybe I'm gonna steal your job. Don't worry, I won't. Don't worry, be happy. All right. Sådär. Då rostas de och blir helt klara. Ja. Sen ska du ha två kött där. Ja, två punkar. Två sådana här. Två kött. Du bara lägger dem var jag vill. Salt bay. Sådär. Bam. Sådär. Och vad vill du ha? Chili mayo. Chili mayo. Sådär. Här har vi den. Sådär. Så. Lite chili mayo i botten. Silverlök, är denna? Silverlök. Så här. Och sen kommer köttstycken på det. Lägg en på det. Plastig. Är det bacon? Ja. Cheesh! Alltså kolla dessa slow motion bilderna här. Kolla köttet. Du ser hur det bubblar i osten och bubblar i köttet. Ah, bo, bacon är klar. Nu åker vi. Och sen bara vad hit. Aj, aj, aj. I'm a little too. Chipotle mayonnaise. Ooh, som är Oscar. Och sen ett Zäta som är Zackersson. Zä. Zäta, Oskar Zackersson, kabam! Och sen glömde vi filma när jag la på chili, men här ännu mer Salt Bay action, holy shit. And bro, this shit is buzzing for real! I alla fall, från botten nu alltså, så har vi bröd med chili mayo på, silverlök, sallad, en köttpuck med cheddarost, en köttpuck med tryffelost, bacon och sen massa chilifrön på topp, och sen salt och peppar, men vi är inte klara där. Okej, så nu har vi nästan gjort början. Nu ska vi ha det hemliga knepet. Vi ska ta en citron och pressa över så den blir helt liksom syrlig.
Oh shit, så det är alltså citron som är Sackes hemliga knep till den här fantastiska burgaren. Och jag älskar citron i mat, så jag snålade absolut inte. Jag pressade hela den här halva citronen, men eftersom det är slow motion så tar det skitlång tid att visa. Så vi nöjer oss med det här, för jag missar ändå jättemycket säger jag nu. Okej, jag lägger upp burgaren nu. Ajalla. Okej, dags för pommesen. Det viktigaste till hamburgarna är pommesen. Så vi har lite sötpotatispommes. And dinner is served. Sheesh. Damn. So you wanna sit down and eat? Let's go. Alltså, ey, kolla den här hamburgaren. Jag ber er, kolla den noga. Oof. Och så lite chili mayo till där som man kan doppa pommesarna i. Cheese! Wow, ey, snyggaste hamburgarkocken. Okej, okay, nu är det dags att slakta den här början. Det är dags att se vad man har gjort, om det är gott eller inte. Så första tuggan helt enkelt. Mm. Abbo, jag säger till er, den där citronen, den gjorde jobbet, alltså abbo, den är helt syrlig. Man känner såserna, chili majon, man känner osten, tryfflen, allting, och så det syrliga till, 10 av 10, 100%. Oj, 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 vilken succé det här blev. Men nu är det ju så att det är inte jag som ska äta den här hamburgaren varje dag. Så jag tänkte att vi ska se med chefen vad han säger om min sackeburgare. Nu ska chefen bestämma ifall denna burgaren ska komma på menyn eller inte. Så ta en tugga. Eller hur? Okej. 11 av 10. 11 av 10. Eller hur var den god? Det var god. Eller hur var det? Citronen gjorde det sjukt. Ja. Alltså det var Visst var det? Abbo. Abbo. Mm. Den här var helt sjuk faktiskt. Alltså citronen gjorde allt. Lita på mig. Boom! Då var vi klara här på Brödernas. Ett stort fucking tack till Brödernas på Skanstull. Shoutout. Shoutout till Vincent också, platschef här på Bröderna, som är fucking bröder. Boom. Och denna hamburgaren kommer alltså på, inte den officiella Brödernas menyn, men den finns här på Skanstull. Så ifall ni vill käka den början som jag nyss slaktade, så bara kom hit och beställ den av Vincent. Exakt. Är det något du vill säga till tittarna? Säker början var 11 av 10. Så om du vill ha den så du bara kommer hit och snackar med mig. Yeah. Fixar vi det. Exakt. Och som ett stort tack för att du kommer och fixar en sån här godbörjare. Så det här är egentligen bara för VIP, men han förtjänar ett sånt här. Ah, wow! Cheers! En stammis här. Ah, wow, då är man officiellt en stammis på Bröderna då. Och fy fan, vi har kommit utnyttja detta kortet. Hej, tack man. Smack sa det på den handshaken. Och med det säger jag bara tack, over and out. Läs den här texten.